Då hälsar jag hjärtligt välkomna till konsert i Emanuelskyrkan med SMKs mellanstadie. Fyror, femmer och sexer är samlade här. Och igår så hade vi en hejdundrandes konsert med hela högstadiet. Det var säkert några av er som var här då också. För det kan ju vara så att man har flera barn på den här skolan som går i olika klasser. Idag ska ni då få höra just fyror, femmer och sexer. Och nu så ska vi först få höra bara fyror och femmer sjunga en sång. Och då saknas det en sak i programmet som är viktigt. Och det är en solist som heter Alexander Cocorillo. Och han ska sjunga solo på nästa sång. Det blir ett blandat program där ni kommer få höra lite olika sektioner. Först ska ni få höra lite fyror och sen lite femmor och sexor. Och så lite tillsammans igen på slutet. Hjärtligt välkomna. Jag har ju äran att få undervisa årets fyror och nu har de gått lite drygt 2 månader i musikklass. Och så här långt har vi kommit. Det är ganska imponerande faktiskt vad duktiga de är. Ni ska få höra först en sång om en hund och sen en sång om några sniglar. Och den är ganska hemsk, var beredda. Och till sist kommer det en sång som heter Castle on a Cloud som kommer från musikalen Les Misérables. Vi kör väl fyrorna? Ja, så här. Vid pianot idag så har vi Magnus Bergman. En stor applåd på honom.
Sådär, då ska fyren och femmorna byta lite plats här. Och under tiden kan jag berätta då lite vad femmorna ska hitta på. Vi ska sjunga först en Obi Caritas. Då kommer vi sjunga på latin. Och sen så ska vi sjunga om en knölval som är helt albino, som heter Migalo. Och efter det så ska vi stanna kvar ute på havet och så ska vi sjunga om det verkligen går att fånga en viskning när man är ute på havet. Och sen ska vi avsluta femmornas avdelning med att vi ska ta oss till Per Olssons bondgård. Och så ska vi kolla vilka djur som bor på den bondgården. Här har vi årskurs 5 som snart är på plats. Jo, jag ska säga en sak till. När vi sjunger Migalo, den här knölvalen ni vet som var albino, då har vi en solist också i 5MA som heter Juni Tiger. Thank you.
mycket det där med att det ska bli rätt placering. Nu står vi på ett lite annorlunda sätt än vad man kanske gör som vanligt i olika ordning på stämmorna och sådär. För vi har en idé med det, årskurs 6 och jag. Nu ska vi liksom gå lite från extremerna. Nu var det Per Olsson Skonagård. Underbart, femmorna. Tack för det. Nu blir det istället Kyrie. Så nu får ni ställa om mindsetet lite här. Heja sexorna! Nu ska vi sjunga ett stycke på ungerska. Nu kör vi sexorna. Thank you.
Då ska vi ha hela mellanstadiet upp på scen igen. En sista gång och en sista sång för ikväll. Och då passar det bra att sjunga för att man är glad. I sing because I'm happy. Tack snälla för att ni kom och på återseende. Vi har ju julkonserter snart i Philadelphia-kyrkan. Biljetter släpps 1 december. Då vet ni, då gäller det att vara på hugget. Tusen tack.